AIK på studenternas 2 maj. Härligt. Båda klubbarna har ju betytt massor för mig och min karriär. Storklubb med allt vad det innebär. Jag är ju alltid favoriter varje match och till och med SM-guldet. Vi måste lira med marginal. Marginal, marginal. Annars blir vi straffade som vi blev förra året. Det ska vi inte bli i år igen. Det var en hel del sköna spelare som kommit och gått också genom åren. Tänk på Johan Mjällby, Novakovic med flera. Bojan Djordjic. Honom signade jag 2008. Åh, vad han snackar. Men han kan ju spela fotboll också. Känns lite grann som han förföljer mig. Inte illa alls. Men den här tavlan, i min värld så skriker den mellanmjölk. Det är ändå Sirius. Vi AIK kommer på besök. Jag vill se lite mer känsla. Du vet passningen in till Nesho. Nesho Chip mot Barcelona. Ja, det, du får fram det här det hos dig. Är så mycket, Sirius AIK, det är här. Så mycket det är känsla, så mycket känsla det går. De här linjerna är ju inte dragna förut. Jo, men det har gått 19 år, jag vet. Du blir lite äldre, du kanske inte kommer ihåg. Men vem glömmer en sån där passning in av den här chippen? Bara fråga vem som helst. Hela vårt avlånga land vet. In med den här känslan, in bakom linjen, bakom mittfältet. Bojan, sluta snacka. Nu gör vi så här. Du tar och ritar AIKs klubbmärke där, jag kör Sirius här. Okej? Okay? Absolut. Ge mig lite svart färg så kör vi. Okej, Bojan. Det här är tavlan. Sirius inbjudan till AIK 2 maj, allsvensk fotbollsmatch. Det kommer inte bli lika enkelt som förra säsongen. Tar du med den här målningen hem till Solna? Absolut. Jag kommer att stå utanför gamla Råsunda och skylta med det här mästerverket du åstadkommit.